Så, hej och välkomna till en YouTube-video som är även nu julinspirerad. Jag har på mig min fina, fula jultröja. Jag har med den här dilledradiga grejen. Och nu är det dags för en Christmas tag. Och en Christmas tag är att jag kommer svara på cirka 40 frågor som handlar om julen. Om ni får ta del och lära lite mer av mig, så vi kör igång på direkten. Pepparkakor eller lussebullar? Jag är inget riktigt stor fan av lussebullar, för det var russinis. Så det blir pepparkakor, skumtomtar eller knäck. Jag tror jag gissar mer på skumtomtar här. Ischoklad eller marsipan? Båda är inte goda, men hellre marsipan. Köttbullar eller prinskorv? Köttbullar all the way, like det svenne jag är. Julkorv eller julskinka? Jag vet inte riktigt vad som är skillnaden mellan då prinskorv och julkorv. Men då tar jag faktiskt julskinka, för det är ingen jul utan en stor redig julskinka på julbordet. Lax eller sill? Usch, fy och bla. Levisen eller jag som stressar sig? Då kör vi jag som stressar på direkten. Men det måste vara mamma special, för att jag kan inte äta det med en hovisi. Paradis eller Aladdin ask? Paradis all the way. Aladdin askar har för mycket mörk choklad. Glögg eller julmust? Glögg är en av de vidrigaste drickorna som finns. Jag förstår inte människor som gillar glögg. Inget elakt en av de som gillar det, men jag personligen, jag tycker inte om glögg. Alltså det ska vara julmust. Rödbetssallad eller doppgrytan? Jag har nog aldrig hela mitt liv gjort doppgrytan, tror jag. Men jag tror hellre att jag doppar någonting i grytan. Droppar man bröd eller vad gör man? Eller jag vet inte riktigt vad man gör, men jag doppar hellre bröd i grytan än rödbetssallad, för rödbetssallad. Jag vet inte riktigt om jag ätit denna gång, men det ser riktigt hemskt ut. Som en stor lila rosa sörja. Risalamantra eller risgrynska? Då är det risalamantra all the way. Alltså risalamantra, så det blir, man blir såhär den smaskens där. Hemma eller borta? Alltså det spelar faktiskt ingen stor roll. Det stora, det viktigaste och det heligaste då. Det är det viktigaste i mig. Att man är i gemenskapen, familj, släkt, vänner. Man bara äter och umgås, har det mysigt och trevligt. Så länge man har vänner, familj, släkt, mys, vänner och har det trevligt och mysigt. Så spelar det ingen roll vart vi var, så är vi hemma här eller typ i Kiruna. Ge eller få? Det är kul att få, men jag älskar att ge, som jag har visat förut i videon. Alltså jag har slått in massor med julklappar. Jag har just nu 12 och jag har 6 till julklappar planerat att köpa, så att jag älskar att ge julklappar. Det är så fint och trevligt. Plastgran är äkta gran. Alltså det är mysigt med äkta, men jag hellre kör jag på en plast. Arne Weiss eller Ernst? Alltså det finns ju ingenting mysigare än Ernst, att vi väljer Ernst först av allt. Ernst in my heart. Nu tycker du det är dags att pynta, typ första advent. Finns det någonting du skulle ha mindre av vid jularna? Stressen över allt i skolan som är precis innan jul. Man bara inlämningar, provuppgifter, allt möjligt. Och bara typ här. Och typ bara någonting negativt med julen. Och människor som inte har den här familjen, närheten. Alltså folk som inte har det bra. Folk som kanske lever, alltså föräldrar som dricker för mycket på alkohol. Som barn inte mår bra. Kanske blir utnyttjade, misshandlade. Allt möjligt, alltså, eller folk som inte har något hemma, så alltså, det är en fin högtid för de som har det bra, men en hemsk högtid som inte har det bra, tyvärr. Nu öppnar du dina julklappar, och då första med familjen brukar vi öppna här, sen öppnar man ju resten av släkten så när de kommer, eller hemma hos dem, eller hemma hos mormor, på vart vi är, men just familjen, mamma och pappa, min bror och sånt, de öppnar vi just hemma hos oss på morgonen. Aha, god jul, Fredrik, önskar tomtefar och bara, jag vet att det är för pappa. Vad är dina favoritjullåtar? Det är All I Want For Christmas, Santa Tell Me och I'm dreaming about a white Christmas. Den julklapp jag kommer mest ihåg. Julklappen jag kommer mest ihåg, det var att jag fick av min morfar. Det var fast, alltså det var ingen av Blade, Blade. Det jag tror, alltså man hade lite snurrsdrom, alltså snuddrar de och typ slog på varandra. Jag tror det inte Blade. Men jag minns att jag verkligen ville ha just en specifik Blade. Och jag fick det av morfar när jag var yngre. Och det är det finaste, alltså jag kommer verkligen ihåg den julklappen. Så jag var så lycklig i alltså hela mitt hjärta av den julklappen. Så det var en av de finaste julklapparna jag fått. Hur kommer jag fira min jul i år? Min jul i år kommer vara hemma hos mina kusiner som bor på landet. Så faktiskt kommer det vara snö, det kommer vara mys. Och det var allting för den här videon. Glöm inte bort er familj och nära och kära jul. Så hörs vi till nästa video. Gilla, kommentera, ner, trycka här för att prenumerera, trycka här för att komma till föregårdes. Så hörs vi, puss och kram, inte bort, jag älskar er. Och jag önskar er alla en god jul.